Tjenare, välkommen till Morningstar. Vi håller ju på med en undersökning där vi ska se om Bibelns ord är sant, om det funkar. Vi håller på att prata om vapenrustningen. Det har vi gjort några dagar nu. Vi har ju pratat om sanningens bälte. Ja, gå tillbaka 2 dagar får du se hur bra sanningen var. Igår kollade vi om det var bra att ha skor på fötterna. Villighetens skor att berätta om evangeliet om Jesus. Idag ska vi se vad det står här. Vi fortsätter med vapenrustningen. Ska vi se. Tag dessutom trons sköld. Men den kan ni släcka den ondes alla brinnande pilar. Ska vi se. Då har vi ju Johan här. Han har en sköld faktiskt. Och Hanna, hon har ingen sköld. Vi ska nu testa här hur bra det är. Jag har nämligen pil och pilbåge här. Så jag tänker skjuta på dem så får vi se vem som klarar sig bäst. Är du med kameran? Och är du redo? Ja. Oh, vilken träff! Gjorde det ont? Nej. Kändes det inte? Nej. Jag ska skjuta en gång till. Vi ser här. Nu är det... Ah, du hör hur det smäller. Han märker ingenting, eller hur? Nej. Nu ska vi skjuta på Hanna. Hon är lite klantigare tycker jag. Hon hade inget bälte, hon har inga skor och ingen... Nu skjuter vi. Nej, vi gör inte. Det är ju livsfarligt. Det skulle bli rätt hål i många. Pilen skulle sticka ut på andra sidan. Det gör vi inte. Men vi ser ju här att tron är väldigt bra. Trons sköld. Och det är så att tron på Jesus, det är kanske inte så lätt att förstå allting. Men man kan hålla fast vid sin tro på Jesus. Även om det är någon som kanske retar dig för att du tror. Eller om det är någon som är dum mot dig. Eller om du kanske själv tänker att kan detta stämma. Så kan du ändå hålla fast vid Jesus. Precis som Johan håller fast vid skölden där, va. För det är så att den onde, han vill inte att du ska tro. Han kommer skjuta massa pilar på dig. Och hålla på och krångla med dig. Men håller du fast vid Jesus, då kommer du inte bli skadad. Men om du gör som Hanna gör här, bara i exemplet, va. Hon har ingen sköld. Hon blir ju träffad hur lätt som helst. Och då slutar man att tro. För det vågar man ju inte få massa pilar i magen jämt. Trons sköld är jättebra. Ha nu en bra dag. Vi ses imorgon igen. Hej då!